Hela och hjärtligt välkomna till H581. Och vi spelar in här ute på Dotegården. Kvällen har nalkats och tröttheten har tagit över. Jag somnade här när jag satt och läste på innan. Vi tänkte vi skulle ta upp en riktigt stor fransk tänkare som vi har inte snuddat vid tidigare, och det är fransmannen Michel Foucault. Kom faktiskt från en av mina favoritslagställen, Poitiers, där araberna en gång slogs tillbaka utav samlade europeiska trupper. Där föddes Michel Foucault. Och jag ska säga någonting kort om honom innan man går in på detaljerna, är att i en tid när alla filosofer och tänkare tolkade verkligheten och våra tankar som språk. Exempelvis Lacan menade på att det undermedvetna var språk. Där idag menar du på att hela diskursen var en form av text, språk. Så gick Michel Foucault helt sina egna vägar. Och han tolkade allt som makt, maktförhållanden. Det är väl det man näst tolkar Michel Foucault, eller kopplar honom till, det är hans makt. Analys. Och i hans mest refererade verk, Sexualitetens historia, så är den centrala källan hela tiden makt och maktutövande och maktens bakomliggande kraft. Och istället för att ha makt som ett nav i allt hans resonemang, så var Foucault något mer pragmatisk. Han ville se hur vi faktiskt använde uttryck. Så han var mycket nere på direkt tolkning. Utan att lägga för mycket tonvikt på en generaliserad allmän tolkning. Så han försökte alltså inte kondensera makt till en essens som användes för att förklara allt. Snarare var det så att han försökte ta bort själva essenstänkandet. Han menade på att sökandet utav en enda sak att tolka allt ur var ett maktförhållande. Ett sätt att försöka styra och dominera. Överta. Ja, till och med fängsla. För Michel Foucault var fängslad av fängelser. Lite grann påminnande av Jean Genet, hans föregångare, som också var väldigt intresserad av fängelser, så hade Michel Foucault en tendens att speciellt hänga upp sig på fängelser. Och det var speciellt. Det här är lite roligt, ett uttryck som vi också använder här under våra föreläsningar. Och ett exempel han tar, det var en ny
struktur på fängelser som dök upp i England. Jag tror det var någon gång i början av 1800-talet. Det var en typ av fängelse där man hela tiden kunde ha översikt över fångarna. Man byggde fängelset så att allting kretsade kring ett centrum och där var det då fångvaktare. Och de kunde kika in i varenda lite skrymsle som fångarna befann sig i. Och Foucault menade på att det här också skulle kunna kännas som modell för det moderna samhället. Att folk hade hela tiden en känsla av att de var studerade eller övervakade. Eller åtminstone observerade på något sätt, iakttagna. Inräknade. Och att den här tendensen inte var helt sund. Jag vet inte om Kalle känner till vad det här fängelsetypen kallades. Panoptikon. Just det, panoptikon. Det är också en bra modell för den förträngda förklaringen till verkligheten som klassiska fysiken har. Den figur man ej vill tala om. Och där pekar Foucault faktiskt ut något väldigt verkligt drag. Jag har också noterat att i dagens samhälle är det väldigt vanligt att folk har en känsla av att de hela tiden är iakttagna och att någonting ser dem hela tiden. Och att de liksom inte undkommer uppmärksamheten och allting görs hela tiden explicit, uttryckt, förklarat. Klart, skruvar man det här till sin allra värsta form så slutar det med sjukdom. Och det var lite grann det Foucault pekade på, att det här inte var helt friskt. Men sjukdomstillståndet av att känna sig övervakad är ju naturligtvis paranoia. Foucault menade på att de verkliga krafterna var maktens olika krafter och de fungerade hela tiden olika. Och de verkliga krafterna kunde vara statens maktutövande men också företagens styrka som samlade kapital, ett könsligt våld eller maktutövande i termer av patriarkat. Och också det maktutövande både helt öppet och subtil i den vite mannens överlägsenhet. Och detta i termer av milt demaskerat slaveri i termer av sweatshops, någonting som var fortfarande väldigt verkligt på Michel Foucaults tid. Där det fanns en hel del länder fortfarande som var kolonialmakter. Han sa att makten kunde ses som någonting väldigt kunskapsmässigt eller listigt. Just för att dess basala former kunde förändras i reaktion på våra försök att befria oss från dess grepp. Så varje gång vi försöker befria oss från maktens grepp så hårdnade på olika sätt. Och han
är känd också för hans analys av franska revolutionen eller också upplysningstidens utveckling i stort. Och han menar på att den här viljan till frihet och önskan att frigöra människan från maktens inflytande kunde vara dubiöst eller tveksamt. Och att det ofta leder till dess motsats, att maktens grepp bara flyttades. Och från att ha varit så att makten kontrollerar våra kroppar genom hot om fysisk bestraffning och fysisk maktutövande i termer av militär och andra typer av tydliga maktbevis, har makten kommit att påverka vårt tänkande så att vi formar vårt handlande istället för att använda öppet hot. Det är väl det man på engelska kallas för coercion, alltså samarbete eller och maktutövandet i den här modellen, panoptikon om man kallar det så, det är att folk regleras in efter vad som är normalt. Och det här normaliteten blir det nya maktutövandet när man inte längre hotar folk öppet eller använder sig av maktutövande på ett väldigt fysiskt sätt. Det här kallar Foucault för disciplin. Och det här fungerar mycket mer subtilt än direkt maktuppövande. Det här skapar lydiga människor. Någonting som Foucault ibland kallade för får-attityd. Docile subjects. Och där ser vi också inflytandet från den här idag väldigt vanliga föreställningen att man är registrerad, uppmärksammad. Och det är att det pågår en ständig korrektion. Vi rättar oss efter samhällets normer. Vi tror att normerna där är för att hjälpa oss. Men det kan också vara så att de här normerna kan skälpa oss, trycka ner oss. Och det fina med dem är att de verkar under ytan. Alla är överens om dem. De verkar inte komma från ett centrum, utan de är från alla håll samtidigt. Och den här normen skapar likriktning. Och i likriktningen så behöver man inte längre utöva makt på det fysiska sättet. För i och med att alla tänker likadant redan, så finns det inget motstånd att trycka ner. Och här känner vi igen många utav de postmoderna tendenserna att beskåda samhället som ett kraftigt maktutövande. Och i det här normalitetens tyranni, om man säger så, så förgrovas allting. Det blir objektifierat, det blir observerat, det blir explicit. Och därmed så blir saker som innan varit implicita, otydliga, oförklarade. De blir
uttryckta, tydliga, symboliska. Erotik till exempel blir till porr. Och det kan vi, har vi pratat tidigare om, att den historiska utvecklingen har skett relativt nyligen. Där milda teckningar blir helt plötsligt mycket grövre och mer symboliska om man fokuserar på själva penetration och liknande. Allting blir grövre på något sätt. Och borta är hela sammanhanget med själar som möts och kroppar som tar på varandra, förvandlas till ren penetration. Och då kan man säga att sex blir ett maktutövande. Bara att ha sex är ett maktutövande. Och det man attraheras av blir till ett objekt. Också någonting som är explicit, besett, normaliserat. Och den här tendensen, den ökar av sig självt. Och maktutövandet blir någonting som var och en utför också. Inte bara från en central position i samhället som makten liksom sipprar nedåt och kontrollerar alla åt ett visst håll. Utan maktutövandet är bland samtliga, och det är gentemot andra men också mot en själv. Och det är slags normalitetens förtryck då. Påminner lite vagt om Das Mann hos Heidegger, men här är det lite mer bara makt. Det är inte normalitet som en tankeform, utan hur makten faktiskt fungerar. Och det här med sex är lite grann intressant, för att det verkar som sex också är maktens härkomst, där makten kommer från början. Och man skulle kunna tänka sig i den här förvandlingen där erotik blir till porr, så har en sundare sexuell kraft blivit till ett maktutövande. Och när sexet inte längre är sunt, så är det makt. En övergående graduerad form naturligtvis. Inte en direkt övergång från det ena till det andra, men en graderad skala. Och det där motsvarar faktiskt väldigt fint den utveckling vi har sett, bland annat vad gäller hur erotik blir till porr långsamt. Det sker inte jättefort. Det tar 100 år ungefär. På samma sätt så blir sex till en handling. Och nu sex är urkraften. Från början urkraften i våra liv. Inte bara att bokstavligen ha sex, utan det är kraften som får oss att röra på oss och fungera. Någonting lite mer allmängiltigt. Inte bara en handling i ett visst tillfälle då. En energi. Då kommer det faktiskt Foucault på det här planet att likna hur man ser på det här i Indien. För där är sex en slags urkraft, och där skiljer man inte mellan den kraften, viljan som personen själv har, och också den rent kroppsliga energin, den här ryggradsenergin, som i dess mest förfinade och avancerade form kallas för kundalini. Men det talas också i Advaita om att den här kraften kan fördärvas och bli till en grövre form av sex. Men också kan bli till ett maktutövande. Och det är när man inte kontrollerar den. Och sexet kontrolleras genom att man disciplinerar sig själv på olika sätt. Och man tyglar den, kanske ett bättre ord. Disciplinerar kanske inte det bästa. Tyglande eller utbildande, att man utbildar sig själv och blir mer avancerad, så blir man mindre styrd av de lägre tendenserna, tror jag att det är rätt bra, av urkraften då. Och där är då olika nivåer i urkraften, som man kan liksom säga så här då, graduerad skala.
Så här nere i botten så skulle man kunna sätta ett mycket grovt sexande. Och där har vi en anka, tycker jag är ett bra exempel. Ankan som vi såg idag eller i förrgår. Ankan är väldigt enkel vad det gäller sex. Den blir den liksom upphetsad så har den sex. Och skulle det i så fall vara mycket andrakar kring en andhona så blir hon ganska häftigt våldtagen av de här andrakarna. Man kan till och med döda andhonan då. Så de reagerar bara blott. Och det här liknar lite grann kundalini. Så högre upp så har vi kanske däggdjuren. Och så här någonstans så har vi då människan. Och människan, om hon inte tyglar den här utkraften så glider hon ner i det här tillståndet. Sexet blir väldigt grovt. Och där objektifierar man också sin partner. Så den går ifrån att vara en jämställd till ett penetrationsobjekt. I den här graderade skalan. Då hamnar man närmare ankan. Och då tappar också individen urkraften att göra saker i tillvaron. Kraften blir bara en avgränsad period där man penetrerar eller någonting annat. Då. Och där är ju objektifieringens motsvarighet i tiden då. Att ett visst tidsutrymme är jag liksom upphetsad så har jag sex då. Men resten av tiden så är jag då kraftlös. Men tyglar man kraften så har man kraften hela tiden. Det är något som driver en då. Och jag tycker att det är lite slående också att en kraft som går genom ryggraden. Vi har ju tidigare tagit upp att vi idag är hopsjunkna och våra ryggradar är inte elastiska. De är inte balanserade. Utan de är avbrutna kraftmässigt då. Det är lite intressant, jag kollade här innan jag somnade precis. Så har man gjort undersökningar på det och att människans ryggrad är väldigt kraftlös. Den har inte alls de energitalen som djuren har. Och det slog dem direkt när man gjorde den här undersökningen att det här är inget naturligt förhållande. Människan har faktiskt en av de kraftigaste ryggradarna överhuvudtaget. Det är mäkta imponerande för en varelse som ändå är så pass lättviktig i vägen någonstans. Mellan 60 och 100 kilo skulle man kunna säga. Där har det mycket imponerande ryggrad. Och det är en kraftkälla, en slags batteri. Men det här batteriet har idag kommit att kortslutas. Sex som handling eller en utförande handling och i värsta fall en makthandling är ett sätt att förslösa kraften. Göra den till ett objekt, göra den explicit. Och intressant nog så är par ett explicitande. I paren så döljer man ingenting. Man förstorar gärna just sexorganen, kvinnans vagina och mannens fallos. Så det ska synas extra tydligt och ska inte vara någon fråga om vad det handlar om. Och som vi har talat tidigare, att göra någonting explicit är att förstöra betydelsen. Att inte förstå någonting längre. Definiera ut det. Göra det klart och tydligt så försvinner det faktiskt ifrån meningens kraftkälla. Och det där är en väldigt intressant parallell. Och hur det har gått idag så förekommer sex mer och mer som porr, grovheter i, jag tittar lite grann lite allmänt vad folk har skrivit om poesi och litteratur, även teater idag, och idag har vi ju också begåvats med film, tv-serier och modern musik. Mycket av den moderna musiken och alla de andra moderna företeelserna
är lite grann av den utvecklingen som gjordes på 1700-talet när erotik blev till porr. Det är ständiga grovheter helt enkelt. Och för bara 30-40 år sedan var det ovanligt att man visade sexscener. Och många tror ju att det berodde på prydhet. Men även i kulturer där man inte har prydhet, som Japan, så har man aldrig visat det där i någon större utsträckning. Och jag kan ju sätta en peng på att det inte är prydligt i Japan. En vän, en gammal studiekamrat som var så gammal så han hade varit i Japan innan kriget. Och han noterade att när man åkte tåg på landsbygden, då kunde man få se bröst överallt. Det var nämligen så att kvinnorna skylde inte sina bröst när de jobbade på fältet. De var liksom helt öppna. Så pryda är de inte, japanerna. Men de har dock ingen dragning åt den här förgrovade, våldsmässiga sexualiteten. Och den här blir i modern tid mycket, mycket vanligare. Den ökar enormt. Sex blir mer och mer en makthandling och vi människor kommer faktiskt att röra oss på ett nytt speciellt sätt. Och det är de här låsta höfterna. Det är ett sätt att trycka ner sexualiteten. Ska inte röra höfterna längre då. Det här är mycket noterat, både i litteraturen och undersökningar. Och den här utvecklingen sker framförallt efter sista världskriget. Och som vi vet, så fort sexuella hämningar kommer, då får vi också övergreppen. Och övergreppen är ju den moderna tidens kännetecken. Någonting som förr var oerhört ovanligt har idag blivit skåpmat. Många institutioner idag har kommit att utöva sexuellt våld och sexuellt förtryckande. Först så ser man de här tendenserna i det militära. Första världskriget redan, det här är ju kända otäcka exempel, när tyska soldater gick in i Belgien. Det är också någonting som min belgiske vän har nämnt, att tyskarna våldtog alla kvinnorna i en by och sånt där. Och då är det naturligtvis inte någon fråga om någon njutning på några villkor längre, utan ren maktutövning. Under andra världskriget blir det ännu vanligare. Man räknar med att ungefär 80% av alla kvinnor i Berlin blev våldtagna av ryssar. Många utav flera ryssar, många gånger om. En del dog av dessa våldtäkter. Det här är moderna fenomen. Och det här tog sig sedermera in i att kyrkan så började med övergrepp i stor skala. Och det var faktiskt någonting som uppmuntrades ovanifrån då. Att man tog bort alla former av att så att säga styra den sexuella kraften och låta kroppen vara med. Man förstärkte det hela mer eller mindre medvetet då för att liksom trycka undan allt levande, allt den här kraften. Och det är sex som maktutövande ovanifrån, men också på den nivån som är under och ovanifrån, ungefär som en triangel. Ofta beskrivs de här maktförhållandena som en triangelförhållande. Där makten utövas uppifrån, och när jag säger makten så behöver det inte nödvändigtvis vara regeringsmakt eller företagsmakt, utan det kan vara makt i en relation eller ett byalag eller en förening eller ja, vad som helst, kanske i internet-community eller något där. Men när makten tar sig neråt så kommer den utföra åt sidorna på horisontalplanet, och det här är det som är normaliteten i Foucaults system. Normaliteten verkar inte bara ovanifrån utan också emellan individerna i samhället då. Och det är det här att man observerar varandra, och man också att man
känner sig observerad och då därmed blir föremål för normaliteten. Och normaliteten är hämmande och den hämmar framförallt det naturliga sexuella uttrycket då. Istället så ska man då ha det onaturliga, hämmade uttrycket. När sexualiteten är dold och vi spänner oss i höfterna och liknande. Hur kan man exemplifiera det här? Det är ju någonting som Foucault nämner några gånger, det är att i de här polynesiska öarna, trobrianderna var ju väldigt populärt antropologiskt forskningsfält. Och det är öar tror jag, Polynesien om jag inte missminner mig. Och på trobrianderna så går alla nakna och de har liksom sex när andan faller på. Och all form av sexualitet är helt oskydd då. Och där finns inte sex som maktutövande. Det finns inget hämmande. Det finns ingen prydhet eller någonting på det sättet. Och det innebär ju också att det är en sundhet. Våldtäkter är en omöjlighet där. Har aldrig förekommit. Inga övergrepp heller. Och definitivt inte övergrepp på den här moderna skalan där man systematiserade, organiserade. Och det är ju så uppenbart att då är det inte längre fråga om behag, njutning eller levnadsglädje, utan det är ren maktutövning. På något sätt så är den här maktutövningen torr för båda parter. Både den som utövar den och den som är mottagare av makten har inget nytta av den, har liksom inte någon kraft av den. Det är liksom en skuggbild av verklig kraft. Ett sätt att imitera kraften kan man säga. Så när man själv inte har någon kraft i sig så försöker man härma den vad man tror kraften kan vara. Jag tror det är väldigt bra uttryckt. Och jag kommer själv osökt tänka på en av mina favoritfigurer då. Nu ska vi inte uppfatta att han är favorit i den avsättning. Jag tycker om honom då. Tycker definitivt inte om honom. Men Goebbels är lite grann den urtypen för ett maktutövande. Kort, skrikig, hetsig och aggressiv. Och på gränsen till det absurda ofta. Och det var en sån person som fungerade i Tredje riket lite grann som Paul de Man. Han var så överdriven så han fick till och med tyskarna själva att svalna i sina övertygelser då. Jag skulle vilja säga att han är urtypen för det här maktutövandet. Att han härmar kraften. Han vill bli stark. Men han är inte nära kundalini på långa vägar då. Och ju mer han känner att han inte är det, ju mer skriker han för att hävda sig. Och frågetecken är många. Varför försöker han hävda sig? Han är ju längst uppe på toppen. Det är liksom, han kommer inte högre upp i hierarkin nära nog. Precis under Hitler, åtminstone i den skalan. Och med obegränsade resurser, både i termer av auktoritet, titlar och pengar och allt möjligt vad han skulle behöva då. Men har man inte urkraften, hämmar man sig, så försöker man få den här kraften. För det är urkraften är väl egentligen också det som får oss att gå upp. Liksom att när vi expanderar och vi sträcker ut oss. Jag nämner ryggraden, säger man i Advaita Vedanta, de indiska. Där den sexuella kraften. Och det är inte alls nödvändigt att det är sex på det sätt som vi ser det. Att det liksom nödvändigtvis måste vara själva akten, själva görandet. Utan det är vårt västländska sätt. Där vi ser det som porr då, explicit. Medans, ja, skulle man ponera så skulle kanske en trobriand kanske inte ens vara medveten om att den gör akten i vissa tillfällen. Utan det är säkerligen västlänningar som kommer dit och förfäras och säger det där sker sex, det är snusk. Det är när det blir explicit som det blir det här grövre. Och det är också när det blir explicit som kön blir objekt. Kvinnan blir objektiserad. Det är ju inte själva sexakten som gör henne till objekt, utan
Det sker ju långt innan, bara genom att beskåda henne. Och det här är ju rätt intressant. I porren, modern porr, så är kvinnan också objektiserad. Hon är liksom personlighetsbefriad. Man ser inte några personliga drag längre, ofta är de så sminkade så alla ser likadana ut. Utan de motsvarar någon slags sexuell platonsk urbild. En ren representation, alltså avkroppsligad egentligen. Så trots att par är så väldigt kroppsligt, väldigt, man säger att det är nakna kroppar, så är det inte särskilt kroppsligt egentligen, utan det är mer symboler. Och tror man inte det, så kan man titta framförallt på 1700-talsporr. Ibland är det bara rena rama symboler, som ett sexualorgan som ser ut sådär ungefär. Man förstår att det där är inget verkligt, utan det är generaliserat sexualorgan då. Och det väcker bara lideliga lustar, för att använda en gammaldags där. Det är liksom rent snusk bara, och det är inte en sund sexualitet längre. Och den osunda sexualiteten, det är faktiskt den moderna tidens arvedel. Det var mycket ovanligt förr i världen. Och vi är idag understödda makten, normaliteten gör att vi trycker ner sexualiteten, men den visar sig alltid på ett annat sätt, och då i dess grövre form. Med, ja, det är väl en rangerad skala som går neråt här då. Erotik, lust, lite till makt där, och sen så blir det till våld, och sen blir det till direkt utnyttjande längre ner här. Man glider ner och blir som ett djur helt enkelt. Och när man ser åtminstone de sista 30-40 åren, när folk faktiskt i organiserad form beter sig som djur och utövar makt, precis som anker mot människor som är svagare, ofta i beroendeförhållande. Och hur det här sattes i system i många samhällen då, och har lett till väldiga skandaler. Men det är ett sätt att kompensera när man inte har någon verklig makt överhuvudtaget, och att man inte ens tror att den här urkraften finns längre. För vi har ett behov att känna den här kraften, att vara levande. Och när vi inte får det, så tar det andra vägar. Och det var faktiskt någonting som noterades. Jag tror detta var en sån här intressant ögonvittnesberättelse. Och det var någon i Thailand, i den första kontakten mellan västerlandet och thailändarna, som noterade att de här viktorianska herrarna och damerna i sina stärkta krinoliner och korsetter som skulle liksom tygla könet och tygla hela figuren, och att de var så påklädda. Och då var det någon thailändare som hade noterat att där förekommer nog en hel del våld. Och mycket riktigt så upptäckte han ganska snart att det var mycket våld i de västerländska relationerna, och kvinnorna utsattes för våld. Och det här var väldigt, väldigt ogillat av speciellt thailändarna då. Och det ledde till en del rättegångar, och västerlänningar som togs på bar gärning när de slog frun eller utnyttjade henne grovt då. Mycket ogillat i öst då. Men någon antog att det här förekommer nog när han såg bara det här. Det är rätt intressant. Alltså. Det går liksom att förstå vilken typ av tendens det är, även om man själv inte utöver det då. Och, nej, jag kan säga på det hela så är Michel Foucault en originell tänkare. Han, det första jag gillade med honom, det var ju att han inte gick in i den här språktolkningssaken då, som var faktiskt fram till rätt nyligen väldigt, väldigt stort bland många filosofer då. Och det är ju egentligen ingenting jag har någonting emot så sett.
men alltid gillat språk. Men att avvika från det och liksom söka sig sin egen väg är lite imponerande. Och det här blir liksom komplementerande, helt ny perspektiv på vad jag skulle kalla innan intention och semantik fungerar. Och han gör faktiskt inte misstaget och kalla allt likadant. Det är olika typer av makt och den är inte alltid hela tiden kommande från ett centrum, utan den kan också diffundera och vara rätt jämfördelad i samhället så att det inte har ett speciellt ursprung. Och det tycker jag också är intressant. Det känns verkligt på något sätt. Man känner sig liksom igen i sin bild. Allt förtryck är inte från staten i det moderna samhället, eller från myndigheterna eller företagen, utan det är lika mycket från människorna emellan, den här normaliteten och vad man utsätter sig själv för också. Det kanske är också viktigt att påpeka då, att det är ett inre tryck, normalitetstryck då. Och den normaliteten kan alltid se olika ut, den behöver inte se ut på ett visst sätt. Normaliteten kan faktiskt vara skepnad i någonting som ser ut att vara icke-normalt. Och jag tänker på, det var en tendens jag själv irriterade mig över under 90-talet när det var väldigt populärt att vara anti, vara kontra. Och vad jag reagerade på, att det var alla de här kontramänniskorna klädde sig likadant. Det var påfallande. Man kunde gå in på många av de här kontramänniskornas tillhåll, bland annat Greta satt de alltid på. Och alla var exakt likadant klädda. Exakt likadant. Alltid på samma sätt. Och kontramänniskorna, jag tror under 70-talet så hade kontramännen kulörta färger, och av någon anledning så skulle man under slutet av 90-talet ha icke-kulörta färger, det skulle vara mörka färger. Och alla var klädda i mörkt, och ibland var det så mörkt man kom in på de här restaurangerna som också var mörka inuti. Det var också väldigt intressant, jag tror inte det var en slump. De var helt kolsvarta inuti, man såg ingenting. Och ibland var det så illa man kunde sitta vid ett bord och upptäcka att det satt människor runt omkring. Och orsaken att man inte såg dem, det var att de var alla klädda i väldigt, väldigt mörka färger, gärna kolsvart. De tycker ju att de var då kontra, men alltså de var, ja, såg man dem på utsidan såg de alla exakt likadana ut. De sa samma saker faktiskt. De sa samma kontrarevolutionära saker och kritik av samhället och tendenser i samhället. Och det var ju då det började här, man inte skulle äta kött heller, så restaurangerna var ju liksom ofta lite vegetariska. Och det tycker jag är bra, det är bra att man reagerar mot köttätandet och att man utnyttjar djur, och det är inte bra för miljön. Men det är samtidigt heller inte bra att alla gör samma och de känner sig till slut tvingade att göra likadant. Att det blir normalitet av det. Så det är lite lurigt där, att det första ögat så kan tendensen visa, verka vara sund. Men så, ja, det kan också vara osund då. Och jag tror att just den här kontrarörelsen 19 var osund, för att de var bara för lika. Det var upprepningar på varandra, och då känner man spontant att det där är ett maktutövande från personen själv. Den blir osäker och den är ännu osäkrare, och då försöker den smälta in då för att få lite av den här makten. Men i samma veva kommer den också att utöva makt och normalitet. Så ni hör ju, Michel Foucault är inte så dum alls. Och jag tror jag rundar av här och tackar så mycket för Kalle för att komma med det här fantastiska initiativet. Jag tror inte jag har tagit upp Michel Foucault annars. Och det var intressant att sätta sig in i ett nytt. Och det här bevisar ytterligare att ju fler fåror vi spår upp i de här föreläsningarna, ju mer spännande blir det och ju bredare blir också basen.
Så det var inte dumt det här. Han får gärna komma och besöka igen, Michel Foucault. Och vi tackar honom på stund. Merci beaucoup, monsieur Foucault. Det rimmade till det. Okej, okay, tack så hemskt mycket. Merci.